fan har fått det där i nu då? Det är bara 200 sekunder i gismull. Det är bara hard och jag har bra väst nu, så nu är det lugnt. Ni sköt allting jag tidbaggar allihop och har. Jag vill gärna inte tissa på så. Fan, alltså nej, vet du vad? Jag sparar till Sony istället för det här jävla ammo bag skit. Vänta, nej, just det, jag måste ju köpa ammo bagen för att kunna få så. Helvete. Ja, måste inte. Du måste inte, Simon. Jo. Nej, du måste inte. Du kan bara uppgöra några andra skills. Okej, den är där. Jag har faktiskt inte en aning. 3 minuter. Det är en jävla skit. Nu jävla skit. Helvete, de stormar in bakifrån. Ja, jag stormar in framifrån. Ja, bam. Jävla svinningar som springer där igen. Kolla, jag ser bänen där då. Joel, alltså du får... Vet du vad? Ja. Du kommer... Jag vet inte, alltså hur ska vi... Vi måste ju ha minst en mastermind i alla fall. För att annars får det gå åt helvete. Är det en mastermind nu? Ja. Det är halv. Halv. Joel, det ska resa så att du kan få poliserna hålla ner. Jag vet inte, det är ju helt enkelt. Va? Ja men, skojar, jag råkar skjuta civil för jag sköter polis och låg på backen så du kan träffa civil. De låg typ på varandra så fick jag penetration damage. Men ljuddämpad jävla pistol. Penetration. Penetration. Didn't. 2 minuter. Jag sköt av en hjälm, men fan. Fan vad coolt det var jag typ. Det värsta är att jag skjuter så jävla snabbt med pistolen. Jag skjuter tapp. Ser ni nasen? Det låter, ja. Det här. Ja. 100 sekunder boys. Jag siktar nasen på den. Vi ser den, Robin. Här får du laser i ansiktet. Fan vad ful laser du har, Robin. Robin, drillen. Ja men drillen. Den måste ju penetrera dörren. Precis. Oh, jag den måste penetrera dörren. Jag gör det så jävla fort. Va? Ja, alltså det här, fan man längtar tills jag kan egentligen börja uppgradera den här jävla vapen. Nej. Det här vapen är asbra sen. Jag behöver inte lägga upp medicbaggen för en Malmö FB. En minut. Far på fönster i 3. Alltså, den här låten är fan bra. Det är far på fönster i 3. Oj, shit, jag har fått ut en video. Jag tror att den är nog färdig precis då jag såg den. I mitt ammo, Robin. Ja. Au. Robin, skydda mig. Nej. Du downar. 30 sekunder, boys! Håll dem! Jag går och hämtar ut med... Jag går och hämtar med kit. Okay. Alltså varför står det en civil där? Spring åt helvete! Spring då! Alltså jag är på väg att hämta en medkit. Alltså är hon trög? En sån är det fett. Fan vad less. Väg dig gå. Jag kommer tillbaka. Men vart fan har vi bilen? Helvete! Vart fan är bilen? Den är across the street här, helvete också. Jävla, Gärna fan. Jag får fan göra det alltså. Fan. Fan kan du bli downad alltså. Det är inte mitt hopp, jag kommer ihåg det. Okej, okay, vi går här nu. Vad var alla pengar? Det är guld i nu. Ja, guld då. Det är också pengar.
Jag ska inte ha kan jag hälla upp den här. Ja, så du hade väl kunnat ta den och kasta ut den. Jag ser att du är medkit här bara, för skull. Jag är fast här nu. Ja men hallå, vi är fast in i banken. Jag kommer, jag ska inte åka ner, jag klarar det. Det finns medkit här, Robin. Helvete, nej nej nej, vänta, lugn. Spring inte ut där dit ut nu. Ja. Vet, vi har 24 sekunder. Vi har 20 sek på oss. Jag kan skydda mig så fort du hjälper upp på honom. Alltså, de är vid bilarna, det är det som är så många. Det där hjälper jag inte. Ja. Jag skjuter dem fort. Jag revive honom nu. Jag revive honom. Jaha! Okej, förlåt. Sorry! Nej! Jag lägger ut en ammo bag. Okej, det finns tre bags kvar här. Vi får ju sitta för helvete också. Skjut dem, jag håller på att ladda dem. Och så drar man sig på helvete. Alltså fan att hon ska stå där. Taser. Det är en taser. Och det där är en sån här bulldozer. Alltså jag, nej skit i det. Jag måste ammo. Skjut bulldozer. Ta fram din jävla revolver och skjut honom. Jag har inte revolver på mig. Hjälp mig. Skjut bulldozer, skjut med ammo. Aj. Det är två bulldozer. Åh i helvete, inte på hard. Ja, alltså jag faller jävla det också. Ja, en taser. Hade det också en taser på mig och lilla jäveln. Jag kommer bli fast i din pengarna. Okej, hur länge är det skrivet kommer tillbaka? Jag dödar på den ena bulldozerna, så alltså, jag vet inte var den andra. Åh, han är inne i lobbyn. Joel, jag har inga ammo. De tar pengarna. Nej, Skjut han som tar pengarna. Jag tar bulldozen. Skjut han som har pengarna. Var fan är han som har pengarna? När de droppade var där. Du måste hjälpa mig nu fort. Joel! Vart är han? Vänta, han är bakom dig. Sidan gör jag. Nej, ofta, hans hjälm är förstörd, helt förstörd. Okej, jag chansar, jag måste... Åh, kolla mitt liv! Snälla dö! Please! Yes, Johan. Please! Thanks! Oh. Okej, please! Åh, oh, herregud, mitt liv, boys! Alltså, om vi har tur... Så bara bak ett tag. Det är upp nästan inte där borta. Han försöker ta honom. Han glömde. Helvete. Guldet, vi måste flytta guldet. Alltså, hur länge är det kvar? Så vart blir jag beskjuten? På sidorna. Snälla, säg bara att den jävla skiten slutar från. Jag är nog snart över, det är inte så många poliser kvar. Då jävla flyttar vi guldet och det är illa jävla kvickt alltså. Ser du upp den sniper där borta? Jag vet, men jag tycker att han snabbt tittar på sig själv. Skjut jag sniper. Jag sköt han. Ja. Nu är det fan inte mycket polis. Nu är det ytterst få. Jag börjar gå med guldet fjäll. Hur länge är det kvar tills du kommer, Robby? Ja, bra, vi har det här. Jag bara skuttar. Helvete! Jag trejdar. Ska trejda den andra gisslan. Den andra goldbaggen. Jag springer och hämtar den. Joel, ja. Hjälp mig då! Ta skydd bara. Jag downar. Joel! Da. Ja, så det. Överlev, Joel. Ni kan trejda om 30 sekunder. Ta väskan och dra istället. Ja, tjena. Ja. Ta väskan och dra bara. Vänta på att vad heter han, Robin spåna. Ja, om jag lyckas överleva här. Kasta in pengarna.
Fan vad är det här? Kommer du ihåg det är guld? Hur länge är kvar då, Ben? 25 sekunder. Ta den nästa. Ta den andra, bara stoppa in den i vänen och dra. Hur länge är det kvar? 15 sekunder. 15 sekunder, vänta på honom en dra utan mig. För det är 3 minuter för mig. Det är en av gubbar som personen som kommer. Ta ett. Nu blir det svart. Nu går vi in. Stick nu för helvete. Åh gud. Ja men. Åh gud. Mycket extra. Herregud. Hör lite. Det är inte klart. Robin, Robin, du, Robin, Robin. Ja. Ja, du, Robin, Robin. Ändra inte nu, varför, inte. Varför dör du? Varför dog du? Det var ju onödigt. Alltså fan också. Ska jag starta? Ja. Yeah. Bra. Jag väntar när... Fuck you, Robin. Bra, nu kan... Det kan inte bli en escape på escapen. Det är faktiskt bra. Vad fan, är det bara 3 bags? Nej, okej. Okay. Men jag heter han, Robin. Everybody down! Okej, det var ju här vi förlorade en gång. Ja, det är den enda gången jag spelar den här tillsammans. Ta hostage där inne, ta, så kanske vi kan lyckas. Ah, jag ser ingen, nu ser jag, ah. Stay where you are! 1 minute, okej, 1 minute. Alla tar fram en sån rifle, vi måste bara hålla dem i 1 minut. Det kommer komma min, jag tror det kommer komma minst en sån här, vad heter det, bulldozer. Att polisen har tagit typ skyld bakom de civila, det är jätteroligt. Jo. Så jävla drygt. Ja, han var det på beta som han hade... På betan, vad var det? Då tog ju en polis skjuta ner en människa. Ta bär. Kolla på er grejerna nu. Han kommer definitivt längst av offret, gissar jag. Kom hit, dra fram till lastbilen. Härifrån kan vi kontrollera det ganska väl. Han kommer inte komma där då. Nej. Om vi har otur så kommer han där bort. Nej, oh, han kommer där. Här är han. Det är ju fan, den bästa escape-routen ändå. Ta alla en bag. Nej vänta, vi måste lämna en där. Men jag springer och hämtar. Spring och hämtar. Jag tar dem här, jag tar dem här. Ta en så hjälper du mig. Gå fram ett tag, fast i vägen. Ta upp den där. Nu är det vägen dit. Spring Robin. Bra, vi har en bag. Jag har 2 stycken. En till. Bara då. En del tag. Joel. Joel. Alltså, Joels väntande har kostat fan. Har inte kostat oss någonting än. Men det lär göra det, förr eller senare. Nej. Jo. Det är det som är så roligt, att det kan, att det värsta är att det kan fan kosta oss ändå. Jättelite extra man fick. Jo. Ja, men det var ju för att vi inte fixade den så jävla bra alltså. Hoppas vi får ett bra grej nu. Nej! Jag hade kunnat ta XP istället, helvete. Snälla, den måste. Ja, jag får nog. Ja, men vad i helvete? Olala, jag fick en bra färg som jag gillar. Glömmer så att säga. Vad ska jag köpa för någonting då, Joel? För att få Soulblade. Kolla, jag har upplåst Terran just precis under. Vars har du, sa du?
kolla, jag är på tredje ifrån högst upp.